Boom! Hello? Vad fan rullar du huvudet ut igen? Ansikarna. Kolla ansikten. Min hand. Säger han flesh eller vad säger han? Jag ska väl liv nu med honom. Jag bara... Nice. Bra. Eilan exploderade. När du slog på honom. Eilan bara blev helt kissad. Wow, jag får ramla ner. Wow! Hur fan då? Vad fan tog radion vägen? Det var en radio där inne. Spindeln var det. Wow! Gå tillbaka. Hör du? Jaha! Vad är du? Jag ramlar efteråt. Hallå? Det är någon där nere. Du, akta! Wow! Vad var det tvungen att säga så? Vad fan hände där? Ja, vänta lite.